Här kommer det andra avsnittet av Bonnieroupe, kvinnan som vågade byta ut kärleken och sälja allt hon hade för att åka till Kina med två små barn för att genomföra sin dröm. Någonstans så kommer jag fram till liksom kärnan av den jag är och det jag vill göra och att det här är så viktigt för mig. Och att då och jag såg ju på min man som jag var gift med då, när jag berättade att jag hade bestämt mig för att köra det här, att han blev inte glad. Alltså nu är han ju jättestolt över det jag gör. Och blev han rädd, tror du? Eller förstod han bara vilka uppoffringar det skulle innebära? Ja, han visste exakt. Alltså hur besatt jag kan bli när jag får en idé och någonting jag ska göra. Gå in i det helt. Och vad hände? Alltså när allting kom till sin spets så jag bara känna att det här är inte kärlek. I vilket fall så resulterade allting i att jag skilde mig, sålde allt jag hade och sen så valde jag att starta det här bolaget i Kina. Och tänkte så här att nu får det vara så. Alltså nu kör jag bara fokus på att se till att mina barn är lyckliga och sen starta det här bolaget. Därför att om jag kan driva det här bolaget och skapa det så som jag vill, då kommer jag vara lycklig. Ja. Och det räcker så. Ja. Men hur vågar man åka till Kina utan att kunna prata kinesiska och sätta igång ett bolag? Vad är det för gen du av rädsla som du saknar? Ja, jag vet inte. Alltså, vad är det värsta som kan hända? Kommer människor från andra länder till Sverige utan att kunna svenska och startar upp saker här? Ja, precis. Så, ja, varför inte? Ja. Mm. Jag åkte till Kina som en ensamstående mamma med två små barn och kunde inte kinesiska. Och det gick alldeles utmärkt. Det kanske inte var bekvämt eller roligt och härligt. Hur överlevde du då? Jag sålde ju allting. Så att jag valde ju bort min bekvämlighet och mitt materialistiska liv under en liten period. Och sen så satsade jag allting på bolaget och att kunna bygga det här och göra det här. Och sen så kände jag att i slutet av resan, om jag inte har lyckats, då har jag inga prylar kvar. Men jag har åtminstone försökt. Mm. Till en början i Kina så bodde vi ju jättelitet, ett litet rum på 7 kvadrat i ett kinesiskt område. Som du sa, dina barn kommer säkert dyka upp som sommarpratare och prata om sin barndom i framtiden. Ja. Och även innan vi flyttade med mamma under en period så bodde vi i mormor och morfars garage. Nu när du kom hem eller? Nej, när jag var liten. Men någonstans så hoppas jag att de också ska känna sig fria att kunna göra. Men du ger dem det. Du fick bo i garage och de får bo på 7 kvadrat i Kina. Någon jävla ordning ska det vara. Ja, men precis. Så jävla lätt ska ni inte ha det.